Vi har haft här kvällen innan julafton. Jag vet inte. Det är en tradition. Nej, det är inte tradition. Det är för stress. Hallå, kolla vad jag köpte till Andor. Kolla vad jag... Nej, ta bort min till mamma. Här, den här. Kolla. Hörrni, det är jätteviktigt med fin inslag. Nej, den personen som öppnar blir gladare. Jag är så dålig på det här. Du är så kreativ annars. Kan jag få en just present? Men det är nog... Jag är också jättedålig på det. Nej, man kan göra, man kan vara kreativ, kolla. Okej, det här kan du ju inte göra. Det visar verkligen våra personligheter det här. Men nej, kan vi inte leka en lek? Så här, fem snabba. Vem vill börja? Okej, jag kan börja. Okej. Aldrig... Men vad, har du kommit på allt direkt? Snabbare du? För att jag är fett snabb. Du måste gå på fem. Alltså jag som har fem. Du ska fråga mig. Okej. Okej. Aldrig mer sminka sig eller aldrig mer använda deo? Aldrig mer sminka sig. Aldrig mer sminka mig. Aldrig mer sminka jag sig. Jag har fab. Aldrig mer läppstift eller aldrig mer mascara? Aldrig mer läppstift. Mascara. Aldrig mer mascara. 100%. Jag kan sova utan mascara. Okej, aldrig mer dagkräm eller aldrig mer foundation? Aldrig mer foundation. Jag hade 100%. Du kan ju köpa nattkräm eller serum. Jaha, jag kan ta mineralpuder. Ja, verkligen. Aldrig mer setting spray eller aldrig mer så bas, alltså så primer. Aldrig mer primer. Eller fan. Ja, jo, jag tar bara krämer och olja och serum. Aldrig mer primer. Aldrig mer fan vad svårt för att älska den här. Du då, Roshi, vad hade du valt? Alltså aldrig mer primer. Jag har papper. Så det låter lite mer som det låter mer. But the very next day you gave it away. This year. Men okej, om ni får säga en sminkprodukt ni måste ha, alltså så här, ni får bara en och den måste ni alltid ha. Det finns en som jag använder från MAC som är så här, det är som en stick som är concealer fast det är också typ foundation. Uh-huh. Så det är ganska, det är lite tjockare och lite större, det är som en så här hårdare stick. Jag skulle nog också ta någon concealer faktiskt. Jag är ganska mörk under ögonen så jag behöver en concealer. Men då skulle jag nog antingen också typ välja något sånt här stick, typ så här BB stick. Alltså tjejer, det är jättevarmt. Nej, jag svettas ihjäl. Kan någon öppna fönstret snälla? Kan någon lägga tejp här? Kan någon lägga tejp här?